Hallå, vänta. En sekund, någon ringer. Hallå, Viktor? Ja. Jag skulle bara säga att vi åker iväg för vi tror att vattnet har gått. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. Vi tror som sagt att vattnet har gått. Så vi är på väg. Vi är på väg till Huddinge nu. Ska hämta upp min mamma madre som bivåhållande stöd till Victores och baby. Så. Min lilla älskling. New ghetto shit är på väg. Förlossningen 150 meter mina vänner. Ingen stress där inte. Alarm igår. Ingen bebis. Så ny dag idag, mina vänner. Vi ska dra och fiska. Till sommaren, till sommaren ska vi segla ut igen. Vill du följa med oss sen när vi går till havs? Tjej, vi kan ju stå här också, faktiskt. Ja, jag tycker fan vi gör det. Jag fick en feeling. Du kan ju ställa bilen där. Vad tror ni, mina vänner? Tror ni vi får någon fyrre? Låt oss checka. Får man jaga ett rådjur med en pilbåge? Du får inte jaga om du inte har tillstånd. Det räknas som skjutvapen. Om jag kastar knivar då? Jag är en riktig ninja. Som min kollega Hux Flux hade sagt, han är ninja. Ett ont i örat. Du har en spindel där. Du har inte en spindel där. Jo. Får jag säga, för att det inte är örat. Nej, jag har öronvax. Det första vi ser, mina vänner, när vi kommer ut på vägen är en fucking mos. En fucking älg, man. Det är min släkting det där, alltså. Uff, mannen, kolla älgarna, alltså. 2, 4, 6, man. Och 2 rådjur. Ah, boom, mannen. Kom till pappa! Ja, sådär mina vänner, nu börjar jag bli trött, jag kan inte filma mer. Tack för att du kollade på den här videon. Jag avslutade direkt genom att säga, ni är min motivation. Jag gillar att ni kollar på mina videos, även om ni bara är 100 stycken. Du är min drivkraft, det är en jävla skillnad. Hon får mig att leva, ni får mig att älska. Mina vänner. Vadå älska? Vad får jag då? Va? Ja, det behöver vi inte gå in på nu. Skit i samma, mina vänner. Tack för att du kollade på den här videon. Om du gillade den, lang en tumme upp. In och kommentera på vår senaste video. Glöm inte att prenumerera så blir jag chockglad. Ha det så bra så ses vi in the next video, mina vänner. Jalla. Jag säger hej då.